Välkomna till Finneröja kyrka idag, den första söndagen här i trefaldighetstiden i början på sommaren. Gudstjänsten kommer gå lite grann i sommaren, sommarsalmstema. Och under coronatider och så kan vi ju inte ha någon musiker som, eller körer av musiker som medverkar. Temat idag handlar om gemenskap. Att vi är aldrig egentligen alldeles ensamma. För när vi har blivit döpta och när vi har tagit emot Jesus Kristus, Gud Fader treenig, Fader, Son och Helige Ande, så är vi inneslutna i en gemenskap som går bortom våra liv, vår livshorisont. Och om du skulle få oväntat besök, för att lite grann av temat i predikan idag handlar om oväntat besök, vad skulle du bjuda på då? Lussebullarna i frysen som gjordes i december. Det var vad jag kom fram till, att så ser det ut hemma hos oss, och mer om det sen i predikan. Och nu ska vår klockare och vaktmästare för dagen, Roger, ringa i Finneröja kyrkas kyrklockor. Och vi börjar vår gudstjänst i Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen. Thank you.
Vi läser inledningsorden tillsammans. Guds kärlek rymmer hela vårt liv, gemenskap och ensamhet, smärta och glädje, styrka och utsatthet. Gud omsluter oss på alla sidor och känner oss vid namn. Gud är nära med nåd och barmhärtighet genom Jesus Kristus. Låt oss be. Kristus, se oss, hör vårt rop. Kristus, se oss, hör vårt rop. Genomlys vårt mörker. Genomlys vårt mörker. I din nåd förbarma dig. Heliga trefaldighets dag eller missionsdagen. Vi ber dagens bön. Temat är Gud, Fader, Son och Ande. Treenig Gud, du är större än vad ord kan utsäga. Av dig och genom dig och till dig är allting. Vi prisar ditt namn, dig helige Gud, tillhör all ära. Nu ska vi få lyssna till textläsning. Introduktion till dagens gamla testamentets text. Gud gav Abraham ett löfte om att hans ättlingar skulle bli lika talrika som stjärnorna. Men Abraham och hans hustru Sara började bli gamla. Och de var fortfarande barnlösa, så en dag fick de besök av tre okända män. Vi läser från första Mose 18:1-8. Herren visade sig för Abraham i Mamres lund
Abraham satt i tältöppningen under den hetaste tiden på dagen. Han såg upp och fick se tre män stå där framför honom. Då reste han sig från sin plats i tältöppningen och skyndade emot dem och kastade sig till marken. Herre, sade han, visa mig den herden att du inte går förbi din tjänare. Låt mig hämta lite vatten så att ni får tvätta era fötter. Sedan kan ni lägga er och vila er under ett träd. Så tar jag fram lite mat som ni kan styrka er med innan ni fortsätter. Nu när ni ändå kommit vägen förbi. Det svarade, ja, gör det. Abraham skyndade sig in i tältet till Sara och sade, fort, tag tre mått av det bästa mjölet och baka bröd. Sedan sprang Abraham bort till boskapen, tog en fin spädkall och gav den till en tjänare som skyndade sig att anrätta den. Han tog tjockmjölk och sötmjölk och kalven som hade låtit anrätta och satte fram åt dem själv. Själv stod han bredvid dem under trädet medan de åt. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Vi har även en introduktion till dagens episteltext. Vid ett tillfälle botade Petrus och Johannes en lam man vid sköna porten. När de därefter berättade för de människor som samlats om Jesus greps de och sattes i häkte. Vi läser om det förhör som sedan följde i Apostlagärningarna kapitel 4, verserna 5-12. När Petrus och Johannes häktats samlades de högsta styresmännen samt de äldste och de skriftlärda i Jerusalem. Överste prästen Hannas var där, liksom Kajafas, Jonatas och Alexandros och alla av överste prästerlig släkt. De lät föra fram apostlarna och frågade dem, genom vilken kraft eller i vems namn har ni gjort detta? Då fylldes Petrus av helig ande och svarade dem, ni äldste och folkets ledare, när ni idag ställer oss till svar för en välgärning mot en sjuk och vill höra hur han har blivit botad, då ska ni veta, ni alla och hela Israels folk, att det skedde genom Nazaren, Jesu Kristi namn. Tack vare honom som ni korsfäste och som Gud har uppväckt från de döda, står den här mannen frisk framför er. Jesus är stenen som föraktades av er husbyggare men blev till en hörnsten. Hos ingen annan finns frälsningen och ingenstans bland människor under himlen finns något annat namn som kan rädda oss. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Och nu sjunger vi psalm 40.
Först en kort introduktion till texten. När Jesu vän Lazarus blev sjuk skickade hans systrar Marta och Maria bud efter Jesus. Men innan han hann fram till dem hade Lazarus dött. Vi läser om vad som hände i sorgehuset och om Jesu möte med Marta i Johannes evangeliet kapitel 11, verserna 18-27. Betania låg inte långt från Jerusalem, ungefär en halvtimmes väg. Och många judar hade kommit ut till Marta och Maria för att trösta dem i sorgen över brodern. När Marta hörde att Jesus var på väg gick hon och mötte honom. Men Maria satt kvar hemma. Marta sa till Jesus: Herre, om du hade varit här hade min bror inte dött. Men jag vet ändå att Gud ska ge dig vad du än ber honom om. Jesus sa: din bror kommer att uppstå. Marta svarade: jag vet att han ska uppstå vid uppståndelsen på den sista dagen. Då sa Jesus till henne: jag är uppståndelsen och livet. Den som tror på mig ska leva om han än dör. Och den som lever och tror på mig ska aldrig någonsin dö. Tror du detta? Hon svarade: ja, Herre, jag tror att du är Messias, Guds son, han som skulle komma hit till världen. Så lyder det heliga evangeliet: lovad vare du, Kristus. Nej men hej! Vilken överraskning! Är det ni? Jag har precis ringt på dörren och okammad och orakad går man i kallingarna för att öppna dörren. Nej, kanske inte riktigt så. Men i pyjamasbyxorna då. Och det har ringt på dörren, vilket oanmält, vilket måste vara något otroligt sällsynt i vårt land idag. Annat var det förr, om det ringde på dörren så var man, tänkte man, det hände ju ibland. Det var någon granne som stannade förbi och det var en annan typ av samhälle. Idag är det, det ringer på dörren. Har du bjudit hit någon? Vem är det som har bjudit hit någon? Nej, vi öppnar inte. Då kanske man, om man bor i lägenhet, har ett sånt där kikhål så kan man titta igenom. Att det inte är några dörrförsäljare, nasare, eller vad heter det, kallas det för. Men om man öppnar dörren då när det är så där oväntat, om man går över den där lilla ångesten, oron, öppnar den där dörren. Och så ser man att det är vänner från förr, eller kära vänner som oförhappandes liksom har bara svängt förbi. Då blir man ju jätteglad. Och så är det en sån där dubbelkänsla. Åh, vad roligt att de kom. Och vi är inte i ordning. Så tänker man snabbt, har man något att bjuda på? Kaffe går ju alltid bra. Frysen, vad kan det finnas där? Det kan finnas de där lussekatterna jag pratade om. Eller hur? Bakade av barnen i december. När man hade magsjuka i huset. Nej. Ungefär så. Men så kanske man kommer fram till att ja, men lite salta kex finns ju, lite ost och lite marmelad. Det går ju alltid hem. Man dukar fram det finaste man har. Och det bästa med de här besöken är att man behöver ju inte städa innan. Och man behöver inte förbereda något.
Och de som gör de här besöken kommer ju inte för att inspektera, eller hur? Det brukar vara de bästa besöken man kan få, om man har tur att få det. I Palestina, Israel och sådär kan det bli väldigt varmt. Det kan det bli i Sverige också, men väldigt, väldigt varmt. Och jag tror att de första som läste texten och människor nere i Mellanöstern som läser den här texten förstår varför Abraham satt i tältöppningen. Det var den tidens air condition, tältöppning. Sara, hon var inne i tältet. Hon var nog varmare och vilade. Abraham insåg där han satt och dåsade mitt under siestan att han hade fått besök. Och här var det inte frågan om vilket besök som helst. Det var ett sånt besök som gjorde att Abraham började springa till mötes. I den här kulturen, och är fortfarande så, är det ovärdigt en vuxen man att springa. Barn springer. Vuxna män har ju värdighet. Och det avslöjar digniteten att Abraham omedelbart kände igen Gud. Du milde tid, Gud själv var vägarna förbi. I form av tre män. Då kanske man inte kan titta i frysen, för det fanns ingen. Vad man ska göra. Jag har skrivit i manus, Abraham insåg direkt att dessa tre män inte var vanliga dammsugarförsäljare. Ej heller var de elever som sålde majblommor. Här var det frågan om någonting som var långt över kungar och presidenter och generaler. Det har kommit ett uttryck på 2000-talet, kanske de sista 10 åren, som inte får mig att tänka på potatismospulver. Man ska laga mat från grunden. Det är ni, gör ni det? Nej. Ingen ravioliburk här inte. Öppnar man den, skär sig på fingret, hämtar plåster, det blöder, skölja fingret, hälla ravioliburken. Och när man häller ravioliburken är det som när man häller ärtsoppeburken. Kommer ju inte ut. Man försöker banka, banka. Och till slut kommer raviolen ut med så här. Hopp, ner. Och så gäller att inte steka. Jag har för mycket värme i pannan där, för då vet ni hur det blir. Det blir inget bra. Här var det frågan om att laga mat från grunden. Sara får en order av sin man. Gör det i ordning. Tjänaren går och hämtar ett levande djur. Det står inte slakta, det står anrätta eller kan, ja, ni vet. Det lagades mat från grunden. En kalv, det finaste man hade att bjuda på, slaktas, hamnade i grytan omedelbart. Och det gäller att vinna tid. Ni kan svalka er lite. Ni kan lägga er och vila lite grann här, gunga lite grann i hammocken eller sådär och ligga i skuggan. För att det tar nog ett antal timmar att få det där. Och det pratas om sötmjölk. Och det pratades om en annan mjölk som sannolikt var top of the class, premiumnivå. Abraham står själv bredvid när de tre männen några timmar senare äter. Det gör man i Indien idag när man får gäster till exempel, många andra kulturer. Man sätter sig inte, det är som på restaurang, om det kommer en servitör där och levererar maten. Sätter ju han sig inte liksom ner och äter. Utan här visar det liksom vilken nivå. Att man är inte ens värdig att delta i måltidsgemenskapen. Skulle jag få vänta på besök och bjuda på lussebullar, då sitter jag ju med. Han passar upp på de fina gästerna. För fint ska det vara när de tre männen kommer på besök. Och här är nyckelpunkten. Abraham kände igen Gud. Känner du igen Gud när han är i faggorna? När han rör sig i tassemarkerna i ditt liv? När det avslöjar sig i lövens intensiva grönska? Och naturen utanför Finneröja kyrka bara exploderar i färger. Känner vi igen Gud? Abraham kände igen Gud. Och enligt urgammal kristen sed så var det treenigheten i form av tre personer som hade kommit.
Och ärendet handlade ju om att gå ner i Jordandalen till Sodom och Gomorra, där skriket, ångesten och det olagliga och människors lidande hade nått Guds öron. Och det är ju fortsättningen på den här berättelsen när Abraham förhandlar med Gud om att det kan finnas goda människor, rättfärdiga människor där. 50. Vad var det mer? 30, 10 och 5. Jag kommer inte ihåg. Jag måste läsa på. Att Gud ska skona. Och där finns också Abrahams brorson, Lot. Att känna igen Gud. Att se Guds närvaro i varandra. Som kristna ska vi ju vara kanaler för Gud utan att vi tänker på det. Som kristna formas vi i likhet till Gud. Så därför kan det vara så att goda handlingar och god gemenskap med varandra är också ett sätt att dela Guds gemenskap. Marta, Maria och Lazarus är ju en familj som stod väldigt nära Jesus. De ingick inte i lärjungarkretsen, för jag tror att de här stod närmare än lärjungarna gjorde. Tre syskon. Och Lazarus var ju bror och skulle då sörja för sina systrar. Så det var en väldigt sorg att familjeförsörjaren hade avlidit. Och när Jesus kommer och är på väg, så kommer det bud om det, att Jesus är på väg. Marta går ut, ungefär som Abraham gjorde för att möta de tre männen, så går på ett liknande sätt Marta ut. Och så kommer den här oerhörda bekännelsen vi hörde nyss. Jag tror att du är Messias, Guds son, den som skulle komma hit till världen. Trots den svåra sorgen, det som har drabbat henne och hennes syster, så har hon sinnesnärvaro nog att känna igen Guds son när han kommer. Och det finns ingen bitterhet. Det finns ingen diskussion. Ingen betänketid. Det är en solklar bekännelse. Du är den levande Gudens son. Men sorgen finns där samtidigt, och den får ju finnas och ska finnas. För saknaden är ju där, konkret. Men igenkänningen av Gud kanske ändå inte är det viktigaste. Att bara allmänt känna igen Gud. Utan det viktigaste är gemenskapen med Gud. Att ta vara på inbjudan. Det här är exempel på många, många texter i Bibeln hur Gud söker människors gemenskap och erbjuder den. Lite gentlemannamässigt, inte med stora trumpeter och fantastiska väderfenomen innan, utan nästan lite underifrån. Det är en gemenskap som är absolut avgörande, för den går över dödens gräns, våra kroppar här. Det som Marta också sa, jag vet att på den sista dagen ska alla uppstå. Hon visste också att det var en evig gemenskap. Det som är gemensamt i de här texterna också, att det fanns någonting som var sorg. Sara var barnlös och gammal. Hon var äldre som vi pratar om nu. Hon var i en riskgrupp, för att prata riktigt ordentligt. Hon har aldrig fått barn, vilket var en oerhörd stigma på den tiden. Och Marta och Maria de sörjer djupt sin bror. Utifrån det jag sa, ekonomisk trygghet, men för att de älskade brorsan i första hand. Det finns ett grekiskt ord för gemenskap med Gud i Bibeln som heter koinonia. Och det är ett uttryck för att Gud i sig själv är gemenskap. Fader, son och ande. En god gemenskap. Och alla goda gemenskaper vill ju nå ut. Inkludera andra. Gud vill inkludera oss, dig, mig i gemenskap med sig själv. Koinonia, ordet betyder att ha del i, delaktighet. Och att dela med sig.
En del människor tror jag har fått det här med religion och kristen tro i synnerhet om bakfoten. Det handlar inte om en uppsättning läroteser man ska omfatta i första hand. Det handlar inte heller om kyrkliga aktiviteter i första hand för äldre barn och ungdomar eller att hjälpa människor och att vara en trevlig och vettig människa, välkammad och duscha och hålla tider och sådär. Utan det allra viktigaste i kristen tro är att lära känna Gud själv och hans son Jesus Kristus och att leva i nära gemenskap med honom. Orden som står i Nya testamentets slut, speciellt Johannesbrevet, handlar om att sätta ord på den här gemenskapen, hur intensiv den var för de första kristna. Johannes skriver: livet uppenbarades. Vi såg det och vi vittnar om det och förkunnar för er det eviga livet. För att också ni ska ha gemenskap, koinonia, kommer det alltså. Gemenskap med oss. Och vår koinonia, gemenskap, är med Fadern och hans son, Jesus Kristus. Men hur vet jag om jag är en del av den gemenskapen då? I dopet har det börjat. Själva dophandlingen är att Gud säger till, oavsett till om det är en bebis eller en vuxen, du är i min gemenskap. Det är dörrklockan som ringer och lussebullarna i frysen. Det är samma som de tre männen och sitta i varma tältöppningen. Det är när Jesus kommer till Marta och Maria. Så kommer Jesus till oss. Han har redan kommit. Gud har kommit. I dopet har det börjat. Ibland kan tro komma först och dop sen. Två sidor av samma mynt. Vi pratar om ordet mission i Svenska kyrkan. Ibland tror jag att vi har tappat den ursprungliga betydelsen av ordet. Mission är uppdrag. Gud har ett uppdrag. Guds mission. Guds mission är att inkludera varenda människa på den här planeten som lever, har levat och ska leva in i koinonia. I gemenskap. För den här världen är utmanad. Vi springer, vi människor, till alla olika håll. Och vi har ibland varit en del av den här gemenskapen, koinonian. Och så tappar vi fokus och drar iväg med våra liv och hittar på andra grejer. Och hamnar vilse eller vad man gör. Eller bara liksom är ifrån. Och så drar Gud i oss genom sin heliga ande tillbaka in i gemenskapen, vill han göra. Det är nämligen Guds uppdrag. Och den liknelse som Jesus berättar om, som illustrerar det här allra mest, det är den där herden som har gått ut i öknen med sina 100 får. I öknen där det inte finns någon mat och inget vatten, och det är ett jättefarligt ställe. Och sen när han räknar så här, 67, 68, 69, för att se, sen kommer han upp till 98, 99. 99! 99! Var är 100 någonstans då? Öken. Det är inget vatten. Det är ett farligt läge. Man måste igenom den. Och vad gör den här herden som är så att säga Jesus eller Gud i liknelsen? Koinonia-tänkandet. Jag måste hitta den som gick fel. Som lämnade oss. Som gick sina egna vägar. Som startade sina egna projekt. För att jag står inte ut med att nummer 100 är borta. Ja, det är farligt för dem. Men ja, det grejer jag. Och hur länge söker herden efter fåret? Och det står då i Lukas evangeliet, kapitel 15 tror jag. Eller vad det är. Han söker efter det ända tills han hittar det. Inte till måndag, inte till tisdag. Och han ger inte upp. Ända tills han hittar det. Och likadant med kvinnan och det borttappade myntet. Hur länge sopar hon huset? Det står i texten. Ända tills kvinnan hittar sitt mynt. Och den förlorade sonen. Hur länge går pappan där ute på verandan varje dag? Hur går det för min son som är i ett främmande land och förskingrar arvet? Hur ofta går han och väntar? Ända tills han får syn på sin son. För sån är Gud. Gud är allsmäktig, kan och vet allt, men han har en svag punkt. Han kan inte tvinga sig på oss. Gentleman som letar och letar och väntar och väntar. När vill den personen komma?
gemenskap. Jag tror nästan att den här predikan börjar bli för lång, tycker vi inte. Vi tar och avslutar, va? Jesus har förvandlat döden, som vi är så rädda för, oroliga för, till en, bara en gräns vi passerar. Det är det han säger i texten. Det är det sista jag ska säga. Den som tror på mig ska leva om han än dör. Jesus står inte där och chansar när han säger det. Det är en otroligt stark övertygelse som visar sig i hans egen uppståndelse. Det här hoppet har burit kristna människor i över 2000 år. Det är det som vi ska bygga upp varandra med, att den här gemenskapen, även om vi inte känner den, i dopet är den redan given, fast vi inte känner oss av den. Döden kommer att utplånas. Lazarus, han fick uppstå en stund i alla fall och leva sitt liv som ett tecken. Där var det som hände. Det är sällan vi får vara med om det, att människor återuppstår från de döda nu. Men det kommer en dag när vi får vara med om det. Men tills dess, tills vår egen död och vår egen passage, så får vi öva oss i att känna igen Gud. I varandra, i våra medmänniskor. Och vi vet att vi känner igen Gud hos de allra mest utsatta människorna. Hos de fattiga och de som har det svårt. Och därför har Finneröja församling beslutat att under en lång period nu så swishar, samlar in kollekt, lägger i kollektbössor till ACT. Svenska kyrkan tillsammans. Det är inte en slump att vi har valt det. För vi vet att de minsta bröderna och systrarna, där är Gud särskilt nära. I varje gott möte, i varje ringklockeringning, i varje kärleksfull handling finns Gud. Hemlig, men igenkännbar. Låt oss så tillsammans bekänna vår kristna tro. Vi tror på Gud, Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfru Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Amen. Vi ska strax sjunga psalmen 338. Men innan dess så vill jag berätta att det finns möjligheter då att vi ska sjunga psalmen 714. Ska vi sjunga ingen annan psalm. Tack för den. Innan vi gör det så vill jag bara säga det så här. Att du kommer ifrån ACT, en kollektvädjan. I de här tiderna som nu råder så funkar inte insamlingarna lika effektivt som vanligt. Även om jag har fått höra att ungefär 80% i alla fall hittills har kommit in trots det man har budgeterat för när det handlar om att hjälpa utsatta människor via ACT. Så här står det. Liksom lärjungarna har vi ett uppdrag, en mission. Vi ska delta i Guds arbete för en bättre värld. Det uppdraget har inga gränser och omfattar inte bara det som händer i vårt eget land. På grund av coronaviruset mobiliserar Svenska kyrkan frivilliggrupper som en del av krisberedskapen i Sverige. På samma sätt mobiliserar våra systerkyrkor och partnerorganisationer i andra delar av världen. I många länder är samhällsstrukturen svag, men förtroendet för religiösa ledare är stort. På många platser större än förtroendet för politiker och myndigheter. Det innebär att kyrkornas ansvar också är stort. Den information kyrkorna ger, de värderingar de förmedlar och deras arbete har en avgörande betydelse i många människors liv. I den världsvida kyrkan är vi en del av det arbetet. För att stoppa spridningen av coronaviruset i Indien stängde affärer och marknader ner inom loppet av några timmar. Många stod utan mat och möjlighet till försörjning. Särskilt barn och gravida kvinnor blev snabbt undernärda.
Våra samarbetspartner berättar att många är beroende av att få mat, vatten, hygienartiklar och information av kyrkor och andra organisationer. Be för oss, avslutar en av våra samarbetspartner sin beskrivning av situationen. Idag stöttar vi arbetet med att rädda liv både genom bön och kollekt till ACT Svenska kyrkan. Erik Lysén, chef ACT Svenska kyrkan. Och vi kommer ha en utgångskollekt här borta, eller hur? Och vi kommer i slutet, alldeles sista vi gör på sändningen, också för dig som följer med genom Bodan och pastorat, att visa ett swishnummer ifall du känner att du vill vara med och bidra till det. Nu ska vi sjunga psalmen 338. Vi ska be överlåtelsebönen tillsammans. Gud, allt jag har gjort och allt jag tänker lägger jag i dina händer. Allt stort och allt smått, allt ont och allt gott. Ta hand om det, Gud. Amen. Och vi fortsätter att be kyrkans förbön. Gud, du som låter oss växa till ande, kropp och själ. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, i ditt beskydd vill vi lämna världen. I din skapande hand, vår fader och moder, i din räddande famn. Jesus, Guds son, i din hjälpande hand, heliga ande. Hjälp din värld att ta emot vad du vill ge. Tack för naturen som öppnar sig för dig. Hjälp varje människa att öppna sig för dig. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för kyrkan och för vår församling i vår uppgift att göra dig känd i hela världen. Hjälp oss att tillsammans vara kyrka och använd oss för att räcka till människor allt gott som du vill ge. Vi ber för alla som över hela världen arbetar i din tjänst, om kraft och glädje i utmaningarna. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tack Gud för att all makt i himmelen och på jorden är din.
Tack för att vi får vara dina vänner, för dopets gåva, för att du lär oss att leva kärleksfullt, så som din son har visat oss. Tack för att du är med oss alla dagar till tidens slut. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tack Gud för livet som ständigt förnyas av din välsignelse. I Jesu namn. Amen. Vi ska be Herrens bön tillsammans. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Så sjunger vi psalmen 338. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. Faderns, Sonens och den helige Andens namn. Amen.
ögonblick här så ska bara få lite mer kortare pålysningar innan vi ska få lyssna till en variation på en sommarsalm som Per ska bjuda på här. Onsdag klockan 14, Åbydammen, då är det promenadgrupp. Och då tar vi med eget fika och det är lite distansgång kan man säga. Camilla Kristoffersson har hand om det. Åbydammen klockan 14 på onsdag. Söndag är Laxå, mässa i Ramunde Boda kyrka klockan 10. Och prästen då är Simon Joelsson. Och nu ska vi få lyssna till Per som spelar. Vad var det nu? En variation av En vänlig grönskas rikadräkt.